Allsvenskan 2023 drar snart igång och det innebär att jag snart kommer att tippa hur jag officiellt tror att det kommer att gå på förhand såklart. Men innan den videon så vill jag gärna göra en annan typ av video som ändå skulle vara intressant, som är liknande anda. Vågade tippningar inför Allsvenskan 2023. Och vad en vågad tippning är, det är en tippning som ska få dig att lyfta på ögonbrynen och en tippning som är mer sannolik att inte hända än vad den är. Jag vill gärna bjuda med mig lite sådana, för jag vill gärna sticka ut lite också innan jag ger min officiella tippning som ska komma den kommande veckan. Så det är inte mycket mer jag behöver säga. Det är bara att gilla och prenumerera om ni gillar denna video. Och så hoppar vi bara in i det hela. Min första tippning är kanske inte den mest vågade, men det är ändå ett ämne som jag tycker är intressant att ta upp i en sån här typ av video. Och det är att jag tror inte BP kommer vara så dåliga som folk tror. Jag ser dem fortfarande som ett lag till att kunna åka ner. Och det är en av de favoriterna också som jag tror är att åka ur Allsvenskan 2023. Men samtidigt så är det någonting i mig som också kan se att det finns ändå någonting där som kan skrälla till lite. Medan jag spelar in det här så har de precis lyckats slå Norrköping. Och i försäsongen så har de ändå lyckats göra sina fina stunder mot Djurgården. De fick en oavgjord och de förlorade knappt på Tele 2 i kuppen. Där de ändå gav upp en fight lite här och där. Så jag tror faktiskt inte att BP kommer vara så dåliga som folk tror. För jag har sett några säga att de kommer typ vara den här säsongens version av Sundsvall. Att de förlorar och förlorar och förlorar. Men som sagt, jag tror inte de kommer vara så dåliga som folk säger. Det kanske är inte det mest vågade, men eftersom de oftast är så tippade och ligga sist i ligan av majoritet av folk, så känner jag ändå att jag kanske ändå sticker ut haken lite när jag säger så. Men det är absolut inte min mest vågade tippning på den här listan, ska jag säga. En andra vågade tippning är kanske en som är lite som tar på nutid och hur det är just nu. Men jag tror Mjällby kan vara ett lag som kan skrälla till rätt så fint i år om allting går rätt för dem. I kuppen har de ju nått final, det vet jag. Men också dessutom så tycker jag att de gjorde det på ett väldigt imponerande sätt. I semifinal mot Hammarby så visade de att Strandvallen inte alls kommer vara en enkel plats att åka till för något lag i Allsvenskan. Otto Rosengren tycker jag bara blir bättre och bättre. Noah Persson kommer ju såklart lämna i sommar. Men innan dess så tror jag att han kommer bli en av seriens bästa vänsterbackar. Sen får vi se hur han ersätts såklart. Dessutom så gillar jag bara generellt vad Mjällby gör för tillfället med sitt lag. De hittar unga talanger i sina egna led som Otto Rosengren och Noah Persson såklart. De hittar ändå fynd i både Superettan och lägre ner i Allsvenskan. Som till exempel Alexander Johansson som har varit väldigt bra för dem. För mig personligen så känner jag att Mjällby, kan allting gå rätt där, då kan jag se dem pusha möjligtvis en topp 7, en topp 6 till och med, om väldigt mycket går rätt. Min tredje är i lite liknande anda. Jag tror IFK Värnamo också kommer vara bättre än vad folk tror. De har ju Kim Hellberg som vi alla vet, som har gjort väldigt bra med Värnamo tidigare, så sen som förra säsongen. På pappret så har de ju också förlorat kanske sina två bästa spelare i Magashi och Antonsson. Men däremot så tycker jag att de ändå har någonting intressant där. De fick in den här kanadensiska landslagsmannen. Visst, det må vara en kanadensisk landslagsman, men det är en landslagsman i slutet på dagen. Och i Allsvenskan så väger inte det lite. Grejen är också med Värnamo är att de har några intressanta pjäser att jobba med. Jag tycker Aydin Selkovic kanske inte fick ut sitt bästa förra året när han först kom till Värnamo. Men han blev ändå lite bättre och bättre. Har ändå sett ganska så fina på försäsongen. Gustav Engvall kommer ju in såklart. Och det är en kille som har erfarenhet av utlandet. Och för ett lag som Värnamo så kan det väga väldigt mycket. Och kan han och Selkovic jobba tillsammans så kan det bli en väldigt effektiv dynamisk duo som kan göra lite kaos i Allsvenskan. Så jag kanske inte ser dem exakt kanske göra lika starkt som jag tippade om Mjällby, men jag kan se dem pusha möjligtvis en topp 9, en topp 8 om allting går rätt för dem. För det finns ändå pjäser i Värnamo som ser intressanta ut om de kan få det att funka såklart. Min fjärde tippning tror jag kommer att resa lite ögonbryn. Jag tror att ett av de tippade topplagen utav många, både bettingbolag och experter, alltså AIK, Djurgården, Hammarby, Malmö och Häcken. Jag kan se ett scenario där någon av dem missar topp 5. På pappret och förhand så ser de starkast ut. Men samtidigt så finns det inte lite frågetecken i ett par av dem. Det finns till exempel Hammarby, AIK och Malmö som alla har gjort en hel del förändringar inför den här säsongen. Några med nya tränare, många nya spelare. Och det kan ju såklart lämna frågetecken hur det kommer funka i långa loppet och hur de kommer hålla och så vidare. Sen har vi Djurgården som inte är en garanti att de når upp till samma nivå som de gjorde förra året. Jag tycker de har ett intressant
intressant lag, ja, men samtidigt så för säsongen tycker jag inte att de har imponerat jättemycket så här långt. Och så har vi Häcken med frågetecken på om Gustafsson-bröderna kommer att stanna, om Högmo kommer att stanna. Nu såklart så klarade Häcken av att inte tappa någon till Midtjylland, men säg om det är någon toppklubb i Norge eller Danmark igen som behöver en ny tränare, då är jag väldigt säker på att Högmo kommer att ligga högt på den listan. Och då kommer det kanske bli svårt för Häcken att behålla honom igen. Jag kan se ett scenario där någon av de här fem klubbarna kommer att kunna missa en topp 5-placering. Jag vet inte exakt vilken, men jag, som sagt, jag kan se ett scenario när det händer. Den har den sista vågade tippningen från mig i den här videon. Men jag personligen tror ändå den kan vara intressant också. Jag tror att skytteligavinnaren inte kommer komma från något av topp 5-lagen. Det är såklart lätt att säga på förhand, men nu har vi till exempel förra årets skyttekung Jeremejeff som har lämnat. I Bayern så är det inte klart vem det är som kommer att göra alla målen, eller göra en majoritet av målen i alla fall. I AIK har man John Guidetti och såklart är han en av de absoluta favoriterna att vinna. Men ja, det återstår att se om han kan leverera. Och Malmö har ju Kiese Thelin som är kanske i liknande situation också med John Guidetti där. Det är väl en av de till favoriterna. Men jag kan också se ett scenario där en spelare utanför topp 5-lagen faktiskt kan vinna skytteligan. Rajovic är såklart den som kommer till huvudet när man snackar Kalmar FF. Jag pratade tidigare om Gustav Engvall och Aydin Selkovic, om att om de två kan få en bra koppling så kanske någon av dem två kan gå så högt och faktiskt vinna den. Sen har vi såklart Marcus Berg i Göteborg. Vi har Kristoffer Nyman i Norrköping som inte direkt är tippade att komma jättehögt i ligan heller. Så det finns absolut spelare från utanför en tippade topp 5 som kan göra ljud för från sig den här säsongen. Och jag blir som sagt inte förvånad om någon av dem skulle gå och vinna skytteligan faktiskt i Allsvenskan 2023. Men där har ni alla mina vågade tippningar inför Allsvenskan 2023. Ni får gärna kommentera en vågad tippning som ni har själva. Såklart så tror jag inte att alla de här kommer att hända. Jag tror mer sannolikt att en majoritet av dem kommer att vara fel. Men det blir såklart kul att se om jag kanske har någon rätt i alla fall. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den så är det bara att gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde det så är det bara att dislike och kommentera varför ni inte gjorde det så kan ni utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.